Hej och välkommen till en ny Let's Play på 7 Days to Die. Jag har inte spelat på det här alls. Och jag vet att min vän, tack till min vän, ville spela på det här. Eller jag ska pröva att spela på det här först själv och se hur det går. Men jag har hört att det här är en dåligt spel. Så det där, jag måste hitta på något bättre idé. Så jag hade redan tänkt att vi skulle kunna börja med en helt basic public server visibility. No listed. Game password. Välkommen till spelet. 20 minuter loading time. Och jag trodde att jag skulle vilja någonting. Basic server is your active quest. The quest statue of the statues is displayed in the objective tracker on the top right on the screen. For more information on the quest, access your inventory and navigate to the quest menu. Okej. Så varför skiter det här? Oh. Short iron pipe. Duct tape. Jag har inte spelat på det här alls, så jag vet inte vad jag vill. Oh, iron arrow. Ooh, finns hit någonting? Oj då. Stone shovel. Repair kit. Och dig. Så i alla fall så kvaliteten till det här spelet är garbage. Eller det är sådär overrenderat och sharpened upp till 90,000%. Så det ser dåligt ut. Så. Search bird nest. What the fuck var det där? Ja, det var det här gamla huset. Knack, knack, är någon hemma? Oh, what the fuck? Herregud, ta det lugnt! Knack, knack, är någon hemma? Ingen vad jag vet om. De här floorboarderna ser lite farliga ut. Jag kan höra någonting. Det kan vara en zombie. Jag kommer inte att bo här. Goddagens! What the fuck? Hallå? Goddagens! Är någon hemma? Nej, här tydligen inte. Hallå? Oh. Tydligen så finns hit någon. Goddagens! Jag vill ha mjölk! Jäkel! Vad vill du? Du hålls nere, ser det ut som. Au, jag slog av din hand. Okej, du är död. Så, okej, förlåt men har du ägg? Jag vill ha ägg. Har du någonting hit? Nej, såklart inte för att du är en dålig person. Vad ska man göra? Jag vet inte, vad är det här? Ska man hugga? Ska man gräva? Jag har inte spelat på det här alls. Jag vet inte. Vad är det här? Naves Gain. National Forest. Naves Gain Country Arizona. USP Department of something. Det här ser lite dåligt ut. Oh. Goddagens. Ursäkta mig. Skulle du vilja berätta till mig vart fan finns ett ställe som jag kan sova? Nähä? Okej, då slår jag dig då. Så. Du var inte någon hjälp. Find den. Min stamina är låg. Vad är det här? Det här är... Boiled water. Okej, då kommer jag inte att röra den. Vi tar bort det här. Då får jag plant fibers. Det är ett hus. Vi går till huset. Spring dit och bara en jäkel. Det är en kyrka. Hallå? Hallå? Father John? Är du hit? Goddag. Oh, fine, Father John. Förlåt mig. Jag kommer inte till din kyrka när du är stängd. Det är rabbiten.
Oh shit. Hello, Father John. Någon hit? Får jag gissa, ni är uppe i det här tak floorboardsarna. Kom ner därifrån och visa till mig. Jag kan säga att ni är bakom den här. Ha, jag slog din hand. Får jag gissa, ni kommer att komma igenom där. Okej, förlåt mig, Father John. Men jag har inte tid med dina shenanigans nu. Get out of here. Tydligen har ni varit trapped hit ganska länge. Jag kan inte, jag har ingen stamina. Och jag är concussed. Out of stamina. Jag har en... Nej, fuck off med det. Au. Ska vi bränna er? Här! Smaka äldre äcklingar. Bra, ni båda brinner. Ah, fan, ni kom igenom. Okej. Jag ber om ursäkt att jag inte har gjort någonting. För kan jag få... Vad fan ska man göra i det här spelet? Oh! Medical... Father John! Bor du här? Kan jag bränna upp dig? Untouched. Och en pensel. Kan jag måla någonting? Paintbrush. Kan jag måla huset rött? Hallå? Ha, det blev träd. Men... Get off! Kan jag slå dig? Börjar du brinna? Search the coffin? Okej då. Jag lämnar er! Ha det bra! Hej då! Jag bryr mig inte. Ja men god dagens! Du är väl den nya housekeepern? Till kyrkan. Du ser inte så, du mår inte så jättebra ser det ut som. Hör du? Hör du? Hör du? Hör du? Här! Smaka eld! Au! Jag kommer dö! Hur fan ska jag kunna göra någonting bra i det här spelet? När alla bara attackerar mig och... Döda mig. Jag är concussed. Varför är jag concussed? En timme och 59 minuter så har jag en headache. Står det nere i vänstra hörnet. Så jag kan krafta en sån. Hur? Dubbla V. Oh. Strawberry seeds. Kan jag använda det? Oh. Hallå? Ah. Goddagens. Jag ber om ursäkt om jag kommer på ditt territorium. Men... Kan du låta mig vara? Jag behöver inte hjälp. Ah, men goddagens. Du är ute här och kampar och du har dött tydligen för att du brinner. Eller... Du mår inte så jättebra. Gå och leta en doktor. Oh! Ett torn. Kanske vi kan gå dit och se vad som finns där. Men jag är inte säker. Ska vi försöka? Goddagens! Use door unlocked. Oh, kan man använda bilen? Oh, search. Jag tror att use. Plant of gas. Vad är du? Pedal armor. Where? Och en
flashlight. Det här är ett farligt ställe. Ser det ut som. Oh, en stunbaton. Vad är det här? Ta den. Sätt dig dit. Kan jag använda dig? Du är en journal. Oh. Hörni, smaka eld. Bra, ni brinner. Vi fortsätter upp. Åh, oh, vad fan hände? Oh, jag gick en sån där. Jag trodde att det var part of the scenery och inte en objekt som faller och dör. Men hej, jag börjar avsluta den här episoden här. Oh, wow. Så, jaha, ja. Det här är ett spel som tar en liten stund att få ihop. Men, som jag vet, så jag kommer kanske att få hjälpa min vän. Så, bucket. Forge iron. Så vi får se hur det går. Men tack att ni har kollat alla. Hoppas ni tyckte att det här var jätteroligt. Och vi syns till nästa episod kanske. Om jag det där nu orkar spela på det här och det är inte så jättebuggat. Men ja. Tack att ni har kollat alla. Kom ihåg att ge en like och skriv något roligt i kommentaren. Och vi syns till nästa episod. Hej då.